Hej! Jag har satt mig här på verandan till vårt gästhus. Jag ska läsa ett kapitel i min bok Att kunna känna doft av frostrosor. Kapitel 31. Magasinet Husman. Att Sara-Kajsa inte ramlade omkull och tvärdog av skrattkonvulsioner berodde enbart på att hon satt bekvämt nedsjunken i en fåtölj och därför inte kunde trilla åt något håll. Men hennes skratt var så högljutt att Telly reste sig från sin plats på mattan och ställde sig bredvid fåtöljen och ömsom gnydde, ömsom slickade Sara-Kajsas hand. Ja, ja, bara hån och spott, suckade Folke. Det var han som var upphovet till Sara-Kajsas opassande munterhet. Eller rättare sagt, den version av honom som blickade ut från omslaget till den tidning som Sara-Kajsa nu höll i handen. Magasinet Husman, frustade Sara-Kajsa. Det är ju fullständigt lysande. Och med den outfiten. Hon exploderade på nytt i skratt. Telly tittade vädjande på Folke som för att söka hjälp för Mattes åkomma. Bry dig inte om den där elaka människan, Telly. Här, ta bollen istället. Telly lät sig inte avledas. Sara-Kajsa torkade skratttårarna och klappade om tiken, som glatt gick och hämtade bollen. Men den mössan, fortsatte hon. Var har du hittat den? Det var en av pappas gamla öronlappsmössor från Televerket. Den är bra den där. Men asful, tyckte Sara-Kajsa. Du ser ut som toker. Jag är en toker, visste du inte det? Svarade han och log, medan han viftade på de buskiga ögonbrynen. Sara-Kajsa skakade på huvudet. Och jackan är också ett arv från Televerket, säger jag. Snygga färger, sa hon ironiskt. Vad är det för fel på blått och orange? Det är inget alls. Men inte samtidigt, tyckte Sara-Kajsa. Det är ju komplementfärger. Ligger rakt emot varandra i färgcirkeln. Så det blir en rejäl chockverkan om man planterar en blå riddarsporre och en orange kinesisk smörboll ihop. Ja visst, svarade Folke. Men jag är ju ingen rabatt. Och så klär jag i starka färger. Sara-Kajsa höjde lätt på sina smala ögonbryn. Sen slog hon upp tidningen och bläddrade och fick ett nytt hysteriskt skrattanfall när hon läste innehållspresentationen. Odla bifftomater med Husman. Husman bakar surdegsbröd och maltknäcke. Så funkar solceller vid polcirkeln. Husman förklarar. Jag dör! Hon vek sig av skratt. Nu tyckte Folke att det räckte med utskrattning. Han tog upp tidningen som hon tappat på golvet och bläddrade själv i den. Han fattade inte riktigt varför hon fann allt så lustigt. Men alltså, här är en helt seriös artikel om ekonomi, sa han. Om konsten att spara i potatis. Den är jättebra. Med potatisrecept också. 5 olika potatisar, 5 olika måltider. Sara-Kajsa föreföll dock inte vara mottaglig för intellektuella meddelanden. Och här, en om hur man håller sig i form med vedhuggning, fortsatte Folke. Och en kolumn som jag fick skriva alldeles själv på temat Det finns inget sant i det falska. Samt ett porträtt av Scott och Helen Nearing och deras vision utav ett gott liv. Jaha, du fick med dina husgudar också, sa Sara-Kajsa, som äntligen kunde prata igen. Men du, när gjordes allt det här? När jag var i Berlin? Folke nickade. Jo, det fick ju passa på då, när jag hade lugn och ro. Sara-Kajsa grimaserade åt honom. Men vilka har producerat tidningen då? Den ser ju rätt proffsig ut, tyckte Sara-Kajsa.
Det är faktiskt ungdomarna i Akakärn, profetia och propaganda som har gjort det mesta, svarade folket lite stolt. Fast de har väl haft en del hjälp på skolan. Det här var ju ett skolarbete under vårterminen. Men bilderna, vem har tagit dem? Undrade Sara Kajsa. Det här är ju proffskvalitet. Lilja har tagit en del. Hon var här i byn då. Och ungarna frågade om hon kunde assistera dem. Så de fick väl lära sig en del om fotografering och bildbearbetning utav henne. Kul, ambitiöst. Hon fnissade igen. Men att du har den där gantröjan på dig. Hittade du inga annat i kläväg? Folke log. Nej, det var ju en viktig del av projektet. Att göra det som en satir av sådana där livsstilsmagasin. Läs bildtexten. Sara Kajsa läste högt. Husman Folke bär en turkosgrön fliströja med ceris och lila mönstrat ok som sytts av hans svärmor år 1983. Till det ett par svarta mysbyxor med mudd ner till som han ärvt utav sin far. Hon tittade upp på honom. Vilket moderlejon jag lever ihop med. Kolla bilden till solcellsartikeln, flinade Folke. Sara Kajsa bläddrade fram den och gav till ett kort skratt. Den? Jajamän, sa Folke belåtet. Klart att gamskjortan skulle vara med. Den hör ju liksom ihop med energi. Husman Folke har på sig en trevlig skjorta i svart, brun, grått, beige av polyester med skön ruggad yta som han köpte under sina ingenjörsstudier i tyska Aachen i början av 1980-talet. Till det ett par svarta jeans som även det är från Aachen men inhandlade vid ett återbesök i staden 2005. Hon log ett snett leende. Hela din garderob verkar vara från 1980-talet. Snart antikvärde på den. Det heter retro nu för tiden, svarade Folke. Och det är hypermodernt med kläder som bär på en historia som kan förmedla en berättelse. Hans röst färgades av en rejäl dos ironi. Du är en cool trendsättare alltså, sa Sara Kajsa och nickade långsamt och högtidligt. Absolut. Snart ska jag vara med i programmet Stil. Jag ska bara träna på det rätta tillgjorda kulturradio-tonfallet först. Ja, då har du ju det du gör, tyckte Sara Kajsa. Du får byta ut lappländskan mot Stockholms mål då. Och bläddrade vidare. Jaha, erbjudande om fröpåsar. Köp Husmans tre ärtfavoriter. Och en läsarresa. Vandra i fjällen med Husman. Så nu ska du välja turister upp på Akkafjället också. Det ska vi innerligt hoppas att jag slipper, svarade Folke bestämt. Just det, hur sprids den här tidningen då? Undrade Sara Kajsa. Eller är det här det enda fysiska exemplaret? Nej, svarade Folke. Ungarna har visst hittat någon sån där print-on-demand-tjänst. Där tidningsexemplaret trycks först när någon beställde. Fast några ex hade de beställt hit i byn. Affären skulle ha och naturrum. Men när Ronja kom förbi med den här så sa hon att försäljningen visst gick strålande. Hon funderar på att bli förlagschef i framtiden. Och då? Hon vill flytta härifrån, sa Sara Kajsa häpet. Nej, hon skulle ha förlaget här förstås. Och så annars, tänkte väl. Sara Kajsa noterade ett utförligt reportage om Akakärn med galet vackra bilder. På sista uppslaget brast hon i skratt igen. Folke suckade. Men, du är reklamnisse också. Vadå? Undrade Folke lite surt. Sara Kajsa höll upp tidningsuppslaget. Folke läste. Magasinet Husman gratulerar Folke Finnberg i Akakärn, detta nummers husman, på Folkedagen
med specialrabatter för våra läsare. Det har jag visst missat, tyckte Sara-Kajsa. Grattis på namnsdagen, chats. Folke tittade på bilderna på kupongerna och stönade sedan högt. Sara-Kajsa garvade rått och hjärtligt. Brevlådan Folke i varmgalvaniserad stålplåt och säkert vredlås. Normalpris 995 kronor. Ange kod Husman Folke så betalar du endast 795. Folke morrade. Sara-Kajsa läste nästa. Förr fick ostar namn efter präster och adliga grevar. Nu har vi skapat osten för alla. Osten som passar alla folk. Folke. Pröva Folke. Köp två till priset av en. Sara-Kajsa vred sig av skratt. Folke dängde tidningen med huvudet på henne. Inte kan man då räkna med något medlidande eller när man har förvandlats till en kommersiell produkt, muttrade Folke surt. Jo då, du har all mina empati, försäkrade Sara-Kajsa. Jag är tveksam. Folke kastade tidningen på bordet. Men Sara-Kajsa nappade raskt åt sig den igen. Lycklig relation. Vadå? Har du avslöjat intima scener och pikanta detaljer ur vårt samboskap för byn och hela världen? Hon bläddrade snabbt fram sidan och läste. Hur får man en lycklig relation? Husman ger råd. Nu blir du orolig, va? Folke försökte sno tidningen ifrån henne, men Sara-Kajsa höll undan och fortsatte. Vänd dig. Din fru är ingen ängel och det är inte du heller. Alla människor har irriterande egenskaper som man retar sig på. Så är det bara. Det är ingen idé alls att ösla energi på att hetsa upp sig över struntsaker. Vänj dig helt enkelt. Var lite fördragsam. Då blir du automatiskt lycklig, precis som jag. Hon tittade upp och ögonen glittrade. Wow, mästerpsykologer också. Vilken tusen konsert du är. Jo, säger du. För att kvala in under begreppet husman måste man i princip kunna allting, sa Folke självbelåtet. Sen murnade han lite och tillade spelat hotfullt. Fast banne mig om jag tänker vänja mig vid och bli utskrattad när jag nu är en sån 7000 antikar. Sara-Kajsa log brett. Äsch. Till skillnad från såna där husman wannabes så besitter du en egenskap till. Vadå? Du har självironi, svarade hon. Andra enastående män blir bara kränkta när man skrattar åt dem. Men du kan skratta åt dig själv och ta dig själv inte på så stort allvar. I alla fall i normala fall. Annars hade du inte kunnat spela med i den här tidningsrollen. Folke drog på munnen. Nej, det har du ju rätt i. Vad var det nu du sa att jag var? Enastående? Tack för att du har lyssnat.